Ja, då står vi med Gunnar Hökmark här som har varit med oerhört länge för Moderaterna. Det är oerhört, oerhört spännande här på Moderaternas valvaka. Och klockan är 22.42 och 4500 valdistrikt av 6000 ungefär räknas. Kan du berätta hur läget är just nu? Ja, läget är så att det blir en ny regering för Sverige istället. Det blir omöjligt för Stefan Löfven att ens hävda att han ska sitta kvar. Alliansen har klarat sig bättre än vad man trodde i många opinionsundersökningar. Går starkt ur detta. Sverigedemokraterna blir det tredje och inte det andra partiet, vilket jag tror de hade hoppats. Och det blir alliansen som kommer att bilda en regering. Det är oerhört jämnt här nu. 144 mot 142 mandat om jag minns rätt. 144 mot 142 mandat. Så som det står nu. Fördel med två mandat för sossarna. Men Moderaterna brukar väl gå starkare i storstäderna än Socialdemokraterna. Det brukar vara så, men det är, jag tror det är svårt att dra några sådana slutsatser. Men jag tror det är viktigt att se på det faktum att Socialdemokraterna och Miljöpartiet har så väldigt mycket färre mandater än vad majoriteten i riksdagen, oavsett hur man delar in den. Så det är omöjligt för dem att fortsätta regera. Och en allians kommer kunna ha en bredare bas för sin politik. Man kommer kunna diskutera migrationspolitik med Socialdemokraterna. Man kommer kunna lägga en budget som kan få ett bredare stöd. Om man lägger en politik som kan få stöd i riksdagen och utan att föra förhandlingar med någon annan än mellan alliansen själva. Det kommer bli en lång natt här. Vad tror du? Vad säger din magkänsla just nu? Ja, en viktig sak är att för mig och för alla oss här så är det väldigt viktigt att vi behåller vår position som näst största parti. Att det går bra för alliansen är en bra sak. Och att det blir en ny regering är också en viktig sak. Jag tror att det är det som är den stora känslan, och det är rätt säkra saker oavsett hur länge vi sitter uppe i natt. Fortsättning följer, och jag tackar så mycket Gunnar Hökmark för intervjun. Stort tack! Tack så mycket!